som handlar om revision och barnkonventionens krav på styrning och uppföljning inom kommunal och regional förvaltning. Vi som kommer att leda er genom den här timmen är dels jag som heter Kenneth Ljung som jobbar som utredare på Barnombudsmannen. Och Tobias Björn heter jag, jobbar som rådgivare och certifierad kommunal revisor på PwC och är inriktad och specialiserad mot offentlig sektor, framförallt kommuner och landsting. Och vad vi kommer att göra den här timmen, den kommande timmen här, att vi kommer dels att kort presentera våra organisationer som de representerar. Vi kommer att ta en kort genomgång om själva barnkonventionen. Vi kommer att gå igenom lite grann det här med revision, styrning och uppföljning med ett barnrättsperspektiv. Vi kommer att också få ta del av ett antal erfarenheter från revisioner i kommuner och landsting. Och sen avslutar vi med en frågestund. Och tanken är här att ni under hela det här seminariet kan ställa frågor som vi svarar på under den här frågestunden då. Och de frågor vi inte hinner svara på, de kommer vi att svara på i efterhand. Lite kort om PwC då, varför sitter jag här och varför håller vi på med den här typen av frågor? PwC är ju ganska kända som ett revisionsbolag och vi har ju nästan 3000 anställda i Sverige då som naturligtvis jobbar med företag och så. Men vi har också en specialenhet då som heter Public Sector där vi har ett 150-tal konsulter då som är nischade mot offentlig sektor. Och där är det då för detta utredare, kommunchefer, socialsekreterare, ekonomer och ekonomichefer motsvarande som jobbar då med att både granska, utbilda och ge råd och göra konsultuppdrag då i kommun och landsting och även statlig sektor då. Och sen ingår vi ett större nätverk och globalt med ganska många medarbetare som ni ser där då. Och i och med att vi jobbar med offentlig sektor så har vi också intresserat oss för det här med barnkonventionen och tittat på det ett ganska stort antal kommuner. Det är nog närmare 10% av landets kommuner som vi varit inne på ett eller annat sätt och tittat på det med barnkonventionen och även några landsting då. Och då har vi både jobbat med att granska så att säga efterlevnaden, hur pass bra är man på att beakta barnkonventionen då. Men vi har också hjälpt organisationer då i sin styrning att förstå barnkonventionen och vad man behöver göra då för att möta upp barnkonventionens krav helt enkelt. Och jag då, som heter Kenneth, jag jobbar på Barnombudsmannen. Och Barnombudsmannen, vi brukar ju säga att vi är Sveriges barnrättsmyndighet. Och vi har en lag som vi måste följa då som styr vår verksamhet och det är de här punkterna som står här. Det som kanske är mer intressant är det som inte står. Därför att i och med att vi heter ombudsman så tror många att vi jobbar med enskilda ärenden som en del andra ombudsmän i Sverige gör. Men det får inte vi göra enligt vår lag. Utan vi jobbar mer generellt med att driva frågor som rör barn och barns rättigheter. Och varför sitter vi då här just här idag med just det här webbseminariet då? Då är det så här att vi har fått ett uppdrag av regeringen att under 3 år sprida kunskap om hur man kan tillämpa och tolka barnkonventionen. Det här uppdraget har vi valt att kalla för barnrätt i praktiken. Och just det här seminariet är en del av det arbetet. Jag kommer att återkomma till det, så vi gör en hel del andra saker också för att ni där ute ska kunna få stöd och hjälp med hur man kan tolka och tillämpa barnets rättigheter. En fråga man kan ställa sig då, varför ska man då ha ett så kallat barnrättsperspektiv? Ja, dels handlar det om att barn är ju medborgare precis som alla andra. Det finns dock en viss skillnad, en liten skillnad, eller en rätt stor skillnad egentligen. Och det är att barn under 18 år har inte rösträtt. Alltså de kan inte via valsedeln rösta fram sina företrädare och heller inte på det sättet utkräva ansvar. Vilket gör att vi andra aktörer som finns här har ett extra stort ansvar att företräda barn. Då de inte kan göra det via valsedeln. Däremot så har ju vi nu tack vare barnkonventionens tillkomst har ju barn fått egna rättigheter. Och då kan man ju säga att de är ju rättighetsbärare. Och finns det något som heter rättighetsbärare så finns det ju också skyldighetsbärare. Och när det gäller just mänskliga rättigheter så är det staten som är skyldig att tillgodose de här rättigheterna då. Och ytterst då i Sveriges fall så handlar det om Sveriges regering och riksdag. Nu är det ju så här, vilket vi vet allihop, att det finns något som heter kommunalt självstyre, vilket innebär att ni som sitter som beslutsfattare och aktörer ute i kommuner och landsting, ni fattar ju väldigt mycket beslut som berör barn och ungas liv och levande.
och som också är väldigt avgörande för att de ska få sina rättigheter tillgodosedda. Och på det sättet är revisorer, beslutsfattare med mera i det här fallet en form av skyldighetsbärare, alltså skyldiga att se till att barnen får sina rättigheter tillgodosedda. Och det här har regering och riksdag har gjort lite grann för att hjälpa till lite på traven så att säga. Bland annat om man tar fram en nationell strategi, eller hur Tobias? Absolut. Och den här strategin då, nationella strategin för att stärka barnets rättigheter i Sverige då, som kom 2009-2010 då, i en proposition som du ser numret här. Den har varit ett ganska viktigt, en viktig utgångspunkt för oss i de uppdrag som vi har gjort. I det att den tar upp det här med vad det är ett barnrättsperspektiv också. Vad ålägger då en kommun eller en myndighet så att säga, i det här då. Om ni ser på bilden här då att inför ett beslut eller en åtgärd så ska en ansvarig beslutsfattare överväga om beslutet eller åtgärden berör barnet eller barnen och så på vilket sätt då. Och om man då bedömer att det ska få konsekvenser så ska man då säkerställa barnets rättigheter i åtgärder och beslut. Och det innebär att ha ett barnets perspektiv. Och just det här ordet säkerställa tycker jag är väldigt viktigt. Det har varit vägledande för oss också när vi tittar på de här frågorna. För att ett säkerställande i min värld så att säga, det kräver en handling och det kräver en tanke. Man kan inte titta i efterhand och se att ja, vi hoppas att vår verksamhet blev bra för barn. Utan det här kräver ju ett medvetet agerande och ett tänk i förhand så att säga. Från den här propositionen tycker jag också att den visar också att den här frågan är ju inte ny. Nu kommer en diskussion om att barnkonventionen ska bli lag och så vidare. Men den här propositionen har ju några år på nacken och det fanns en tidigare innan den också så att säga. Så att frågan om att myndigheter behöver agera för att säkerställa att barnkonventionen blir verklighet är inte ny. Och den är väldigt viktig oavsett om man är revisor och ska granska det här eller om man är politiker och tjänstemän och ska jobba utifrån barnkonventionen. Så är det här säkerställandet ett nyckelord skulle jag säga. Just det, och Tobias var inne lite grann på det att det är ju faktiskt så här att barnkonventionen kommer att bli lag 2020. Och det innebär i praktiken att det får en starkare rättslig ställning. Men det innebär också att offentliga aktörer får ett större ansvar att faktiskt genomföra barnkonventionen. Och vi har kunnat konstatera att tidigare var det ju inom citationstecken bara ett folkrättsligt juridiskt bindande dokument. Och en del aktörer har tyckt att ja, men då är det inte så viktigt att jobba med den här frågan då. Och är man intresserad av att veta mer om hur regeringen tänker sig kring det här med barnkonventionen ska bli lag så kan man ta del av den proposition som föregick beslutet om att barnkonventionen skulle bli lag. Den heter proposition 2017-18:186 om man är mer intresserad av regeringens tankar kring det här med att barnkonventionen ska bli lag. Men som sagt, det har funnits kommentarer om att inte vara lag har påverkat arbetet med barnkonventionen. Och det har väl Tobias ett exempel på. Ja, det här är då ett svar som en kommunstyrelse har givit till revisorerna då i en kommun efter att vi har tittat på hur de jobbar med barnkonventionen. Och i den här kommunen då så kunde vi se att man hade ingen tanke alls egentligen med hur man skulle ta sig an det här då. Och det framförde vi också då i revisorerna i sin rapport då, som innehöll en del kritik på en del olika områden. Bland annat brister utifrån hur man styr och hur man involverar barn och dialog och inflytande och så vidare. Men i det här svaret så finns det ett par intressanta saker då. För dels så hänvisar man då som ni kan se att man jobbar på uppdrag från fullmäktige. Vilket såklart är sant att styrelsen och nämnderna gör. Men man skriver också då att arbetet ska utvärderas utifrån lagstiftning och man säger då att Sverige har ju ratificerat men barnkonventionen är inte lag och därigenom så menar man då att man inte riktigt är förpliktigad att jobba med det här då. Och man hänvisar också till att fullmäktige då i målen inte explicit har tagit upp barnkonventionen i den här kommunen och därmed så behöver man inte heller jobba med det här då. Vi menar ju att barnkonventionens krav och ratificeringen gör ju att kommuner behöver jobba med den här frågan ändå så att säga. Men det här svaret är ett exempel på det då. Nu är det en icke namngiven kommun här. Någon som vill veta vilken det är så får ni kontakta mig efteråt sen kanske. Men det här svaret är inte jättevanligt då, tack och lov kan man säga. Ofta så finns det finns ofta generella skrivningar på fullmäktigenivå i årsplaner eller kommunens övergripande verksamhetsplaner motsvarande. Där det finns formuleringar i stil med att barns bästa ska beaktas i alla våra verksamheter i den här kommunen eller att barnkonventionen också är ett rättesnöre och så vidare. Det är ganska vanligt numera så att det här är inte ett
Det är inget vanligt svar så att säga, men det är ganska färskt, bara något år på nacken och så vidare. Så det kunde vara intressant att visa så här inledningsvis. Mm. Och ytterligare ett skäl till varför man ska ha ett barnrättsperspektiv hos revision och styrning och ledning. Det handlar ju om att även om väldigt många barn har det bra i Sverige så är det fortfarande stora utmaningar för många barn som faktiskt inte får sina rättigheter tillgodosedda. Och vill man ha lite mer information om vilka utmaningar som finns så kan man till exempel besöka Barnombudsmannens webbplats. Varje år så har vi lever ut ett särskilt tema där vi fördjupar kunskapen kring barns rättigheter. Då arbetar vi så att vi utgår alltid från barns och ungas röster och sen gör vi en barnrättslig analys och sen ger vi helt enkelt förslag till offentliga aktörer och andra som behöver vilka förändringar som behöver komma till stånd för att vi ska bli bättre på att leva upp till barnkonventionens krav då. Som sagt, då kan man gå in och ta del av de här årstemana om man vill. När vi pratar med barn och ungdomarna så använder vi väldigt många olika metoder. Och en sån metod som vi använder är som vi kallar för digital berättelse, som innebär att barn får skicka in eller göra korta små filmer för att förstärka budskapet då. Och vi tänkte titta på en av de filmerna här. Det är nu 12 år sedan och fortfarande hänger mitt rop på hjälp på bildsalens dörr. Varje vecka passerar högstadieeleverna min ångest och smärta utan att ens lägga märke till den. Och skolans personal blundade, då liksom nu. Och därför hänger min öronbedövande bild kvar i bildsalen än idag. Jag minns hur med en stor klump i bröstet ristade med blyertsen medan bildläraren böjde sig över min axel. Se här, proportionerna stämmer inte riktigt. Gör så här istället. Jag blir alldeles kall i den stunden och inser hur ensam jag är. Av hela mitt hjärta önskar jag att all personal inom vård och omsorg på skolor och förskolor kontinuerligt skulle få fortbildning kring sexuella övergrepp mot barn i hemmet och i nära relationer. Och att vi tillsammans vågar ta vårt vuxna ansvar och se vad som sker och säga ifrån. Det är först då proportionerna kan rättas till. Det här var ett exempel på en sån här digital berättelse. Vill man ta del av fler så kan man som sagt besöka Barnombudsmannens webbplats www.barnombudsmannen.se. Där finns det många, många fler sådana här filmer. Nu tänkte vi gå över till ett litet kort pass om vad barnkonventionen är för någonting. Och enkelt uttryckt kan man säga att barnkonventionen det är ett FN-dokument. Som i princip alla länder i hela världen, utom ett faktiskt, har förbundit sig att följa eller ratificerat, som man brukar prata på rättighetsspråk. Och det är alla länder faktiskt utom USA. Och för att bevaka det här arbetet, alla de här länderna, så har man utsett en särskild kommitté, FNs barnrättskommitté. Och den här bevakningen går till som så att alla länder vart 50 år skickar in en rapport som den här kommittén läser. Och sen kommer man då med rekommendationer, concluding observation som det heter på engelska, som de här länderna sen ska förhoppningsvis ta till sig och göra någonting av då. Och ni ser, det här är en tidningsartikel från den senaste rapporteringen som Sverige hade. Den här kommittén, de gör också ut så kallade allmänna kommentarer som ett sätt för att stödja tillämpning och tolkning av barnkonventionen. Och vill man ta del av de här rekommendationerna, Sveriges rapporter och de här allmänna kommentarerna så kan man även här besöka Barnombudsmannens webbplats. De finns där. Och de allmänna kommentarerna börjar bli rätt många. Det är 20-tal som finns idag kring. Antingen kopplat direkt till olika artiklar eller kopplat till ett antal områden som berör barnens rättigheter.
Och artikel 1 i barnkonventionen, den fastslår att den här konventionen gäller alla barn upp till 18 år. Och det betyder att den gäller alla barn då. Men den här barnrättskommittén har uppmärksammat att man, eller har sagt att man särskilt bör uppmärksamma barn som riskerar att hamna i eller befinner sig i så kallade mer eller mindre utsatta situationer. Och det betyder att man här bör man både fundera på hur man kan förebygga att man inte hamnar i den här typen av situationer. Eller att barn som befinner sig här i de här situationerna faktiskt får sina rättigheter tillgodosedda. Hela konventionen består av 54 stycken artiklar. Vi ska inte gå igenom alla här för då får vi hålla på mer än en timme. Men då är det så här att det finns 4 av de här 54 artiklarna som den här barnrättskommittén och under de 10 år det tog fram att ta fram barnkonventionen i FN har definierat som en slags bärande principer då. Och det betyder att när man ska jobba med barnkonventionen eller tolka barnkonventionen så ska man alltid använda minst en eller flera av de här grundläggande principerna när man använder de andra artiklarna då. Och de här 4 grundläggande principerna är dels då artikel 2 som handlar om barns rätt till likvärdiga villkor. Eller också att man brukar säga att barn inte får diskrimineras. Och ett krav då för att leva upp den här artikeln är att för att veta att barn har likvärdiga villkor, att de inte diskrimineras, är att man gör olika former av kartläggningar och datainsamlingar. Sen har vi artikel 3 som handlar om att man ska bedöma och pröva vad som är barnets bästa i olika situationer. Och sen har vi artikel 6 som handlar om barnets rätt till liv och utveckling. Och här, den här artikeln är det viktigt att koppla ihop med många andra rättigheter som finns i barnkonventionen. Till exempel barns rätt till hälso- och sjukvård, barns rätt till utbildning, barns rätt att skyddas mot våld med mera med mera. Och den här handlar det väldigt mycket om ett krav som utifrån man ska kunna leva upp den här artikeln. Så måste man ha en helhetssyn på barn. Och för att kunna ha en helhetssyn på barn så är det viktigt att man samverkar. Till sist har vi då artikel 12 som handlar om att barn har rätt att göra sin röst hörd och få sina åsikter beaktade utifrån ålder och mognad. Och det sista är väldigt viktigt. Det räcker alltså inte bara med att barn ska kunna höras. De har också rätt att få sina åsikter beaktade utifrån ålder och mognad. Och det är en väldigt viktig aspekt i det hela. Och ett krav här för att man kan leva upp den här artikeln, det är helt enkelt att det finns former och metoder som gör att barn kan komma till tals. Och att de här formerna och metoderna är anpassade för barn i olika situationer. Ytterligare en artikel jag vill lyfta fram här är artikel 4 som vi brukar definiera som barnkonventionens genomförande artikel. Och den uttrycker helt enkelt att de här staterna som har ratificerat konventionen ska vidta alla lämpliga lagstiftnings-, administrativa och andra åtgärder för att genomföra rättigheterna som finns i konventionen. Här framgår också att det finns ett samhällsekonomiskt perspektiv. Man säger att konventionsstaterna ska vidta åtgärder till det yttersta av sina tillgängliga resurser. Och här kan man ju tänka sig till exempel om vi pratar här kommer ju alla aktörer in då som berörs. Men särskilt handlar det här om aktörer som har ansvar då att genomföra barnkonventionen i form av att man är revisor eller beslutsfattare kan vara för någonting. De sista artiklarna jag tänkte gå igenom här, det är artikel 42 och artikel 44. Där artikel 42 stadgar en skyldighet för staterna som har ratificerat barnkonventionen att informera om den, både till barn och till vuxna. Och då kan jag passa på att göra lite reklam här. Bara för förra veckan så släppte eller lanserade barnombudsmannen en ny webbsajt kan man säga som heter minarättigheter.se. Där barn och ungdomar kan få kunskap om sina rättigheter, men där man också där även pedagoger kan gå in och använda det här i lektioner, både i matematik, i svenska eller vad det kan vara för någonting. Så jag rekommenderar starkt att ni sprider den här om ni vill använda den för att sprida kunskap till barn eller via pedagoger då. Sen har vi artikel 44 som handlar om att alla stater är skyldiga att rapportera om den här dels den egna rapporten man skriver men också om de kommitténs synpunkter på Sverige, de här så kallade rekommendationerna.
Och vad vi på Barnombudsmannen har, vi har identifierat några av vad vi kallar för framgångsfaktorer för att kunna leva upp till artikel 4 i första hand då. Och de här framgångsfaktorerna kommer vi att presentera i form av ett processstöd som vi har valt att kalla för barnrättsresan. Och det här kommer vi att lansera under nästkommande år. Och det är alltså ett stöd för er där ute som ska kunna få information och kunskap om hur man kan använda sig av barnkonventionen när man ska genomföra en process då. Den här processen innehåller att det bör finnas till exempel beslut, det viktiga, som legitimerar arbetet. Det är viktigt att man gör någon form av analys. Vad gör man redan idag? Vilka utmaningar har vi i vår kommun, landsting eller region? Man behöver målsättare. Det behöver finnas resurser. Och här kan vi ju se när det gäller resurser att redan idag kan vi konstatera att de kommuner som har utsett en särskild funktion för arbetet med barnkonventionen, där har man också kommit lite längre. Så det är en väldigt viktig del av det här att man utser en sån funktion för att genomföra barnkonventionen. Sen är det också viktigt att man utvecklar metoder och arbetssätt som främjar barnkonventionens genomförande. Och naturligtvis att man följer upp och utvärderar arbetet så att man vet vad man gör rätt och vad man behöver rätta till helt enkelt då. Ja, och artikel 4 där som Kenneth nämnde som rör genomförandet är lite särskilt intressant med tanke på ni som är med här idag och som till väldigt hög grad sitter i kommuner och landsting som antingen förtroendevalda eller tjänstemän. Då, att det finns en sån förväntan på alla stater som har skrivit på barnkonventionen så att säga, oavsett vad fullmäktige kanske råkar formulera till sina beslut. Då. Men jag tänkte jättelite kort bara ta grunderna kring kommunal revision. Vi kommer ju ha en del exempel på lärdomar här om en liten stund och vad vi har sett när vi varit ute på revisionens uppdrag och tittat i kommuner. Då. Och några som är med här idag vet jag är revisorer på kommunal och landstings- eller regional nivå, då, men inte alla. Så jättelite kort om det bara då. Och vi har ett system i Sverige där vi på lokal och regional nivå har förtroendevalda revisorer som är oberoende och granskar vad de vill själva så att säga. Men de gör det på uppdrag av fullmäktige och är fullmäktiges organ för kontroll kan man säga. Då. I och med att med förtroendevalda så anlitar de då sakkunniga biträden. Och det är där då vi från PwC då som är en revisions- och konsultbyrå kommer in i bilden då helt enkelt. Och när vi och revisorerna gör revisioner då så har vi ju kommunallagen i ryggen då. Sen anger ju inte kommunallagen exakt hur revisionen ska gå till utan det här uttolkas ju då i en praxis som SKL släpper då som heter god revisionssed som kommer med några års mellanrum då. En annan sak som är lite viktig också är att när vi gör den här typen av granskningar så är det alltid politikerna och ansvariga nämnder då som är föremål för granskningen och inte då tjänstemännen då. Det är så det ser ut på när det gäller ansvarsutövandet då på lokal och regional nivå i Sverige. Revisorernas uppdrag då, det ni ser till höger här, den lilla snurran, är en liten illustration av en process under ett år där man planerar, man granskar och man prövar ansvaret då. Och det är det som är revisorernas uppdrag, att man ska årligen granska då utifrån den omfattning som god revisionssed kräver då. All verksamhet som bedrivs i nämndernas områden då. Och all verksamhet är ju, det kan ju vara verkligen allting då, men man går ju inte in och tittar på varenda detalj utan det handlar om att titta på huvudsakliga processer och att alla nämnder blir föremål för granskning. Och sen vad man väljer ut från år till annan då, det varierar naturligtvis utifrån en planeringsprocess där man tittar på vad som är viktigt att titta på. Revisorernas uppdrag som har i punkt 2 här då, det är att pröva om verksamheten sköts på ett ändamålsenligt sätt, om det är ekonomiskt tillfredsställande, om räkenskaperna är rättvisande, då kommer vi in med mer klassiska revisorssysslan och kanske att man granskar bokföringen så att säga och räkenskaperna, men också den interna kontrollen då, huruvida den är tillräcklig eller inte. Och bör man då koppla det här då till barnkonventionen och så kan man ju lätt se en koppling till exempel här med ändamålsenlig verksamhet. Har man verksamheter där barns behov inte blir tillgodosedda till exempel så är det inte ändamålsenligt. Kenneth nämnde som en framgångsfaktor då det här med uppföljning också. Och om man då som ansvarig nämnd så att säga inte
vet huruvida den egna styrningen får genomslag och för man når målen och för verksamheten fungerar väl. För det då har man ju också kanske brister i den interna kontrollen då, om verksamheten utvecklas då i linje med det som är politiskt beslutat så att säga. Så det finns de två punkterna kan man till exempel göra en lätt koppling då till verksamheten då. Då har vi ju såklart då inte fokus på ekonomisk granskning utan verksamhetsgranskning då så att säga. Revisionsprocessens olika delar nämnde jag. Om man då hoppar in i den första delen med planeringsbiten här då, så är det väldigt viktigt att utifrån en begränsad revisionsbudget, man kan inte titta på allt obegränsat, man måste välja. Då gäller det att välja områden där det finns risk för att det finns fel eller risk för att det uppstår problem. Och där är också om de felen eller riskerna leder till någonting att det också är av väsentlig karaktär. Så att det, man gör en prioritering utifrån risk och väsentlighet helt enkelt då. Och redan i den här delen så kan man ju ha med sig då barnperspektivet utifrån att barn inte kan föra sin egen talan på samma sätt som Kenneth nämnde tidigare. Så kan man ju ha med det i sina planeringsdelar då när man tittar på vad man ska granska under året. Granska barnkonventionen övergripande eller om man går in i någon verksamhet och försöker få ett barnperspektiv lite mer extra där då helt enkelt. Det kan ju också vara att man i en sån här analys och revisionsplanering beaktar ny lagstiftning, om det kommer en ny skollag till exempel eller om det kommer en annan lagstiftning som påverkar då verksamheten där barn antingen är direkta eller indirekta mottagare av tjänsterna då. Man kan ju också tänka sig olika statistiska jämförelser mellan kommuner. Det finns ju mycket i Colada till exempel och den här kommun- och landstingsdatabasen där man kan jämföra utfallet och kostnader för kommunala verksamheter. Den typen av jämförelser är också väldigt intressant utifrån planeringsperspektiv. Då är skolan billig eller dyr i vår kommun till exempel? Och är den bra eller dålig? Är den dyrare än genomsnittet samtidigt som resultaten är sämre till exempel? Det kan ju vara en indikation på att det inte fungerar så väl. Då. Sen finns det en del andra datakällor och underlag och sånt också. Ni har ju en egen, Kenneth, Max 18. Just det. Och det här är då barnombudsmannens databas eller där man kan hitta statistik utifrån barnkonventionen då som vi har tagit fram. Och den kan man dels använda för att hitta indikatorer för sin egen kommun. Man kan också använda den för att jämföra med andra kommuner eller det finns också en möjlighet att jämföra på län eller landsting och regioner. Så den kan man använda sig av. Precis som Tobias sa finns det ju en mängd olika statistikkällor. Ytterligare tips kan vara att Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor har tagit fram något som kallas för LUP-enkät som en del kommuner använder. Och som man mer och mer också använder för ett regionalt instrument för att ta reda på hur barn och ungdomar ser på sin situation och vilka förändringar man behöver göra. Det finns många kommuner och landsting gör också egna undersökningar kring barn och unga som man kan använda sig av på olika sätt för att hitta liksom risker som kan finnas som man kan behöva utveckla. Då. En annan aktör som man kan använda för att få reda på hur det ser ut, det kan ju vara till exempel det civila samhället där många organisationer, intresseorganisationer av olika slag har en del kunskap om situationen för barn och unga i den aktuella kommunen eller det aktuella landstinget eller regionen. Så det finns många sätt att inhämta information. Och inte minst ska jag vilja säga att barn och ungdomar själva har väldigt mycket att komma med när det gäller att berätta om hur de faktiskt ser på sin egen situation. Det kan också vara ett viktigt underlag när man ska göra de här riskanalyserna då. Om vi ska försöka konkretisera, Tobias var lite grann inne på det, men konkretisera det här lite mer utifrån de här grundläggande principerna, de här artikel 4, 42 och 44 då. Så när det gäller artikel 4 då så kan man ju fundera över att vad kan vara viktigt där att fundera på att följa upp. Och dels kan det ju handla om att finns det överhuvudtaget beslut som är tagna i kommuner och landsting, då finns det mål. Och har de här målen faktiskt uppfylls? Många kommuner och landstingregioner idag har tagit fram så kallade handlingsplaner för barnkonventionen. Och det kan ju vara ett underlag att säga, känner man till de här planerna? Har man nått upp till de mål som finns i de här planerna? Jag vet att det har gjorts revisioner kring det här då. En annan del kan handla om hur använder man de här metoder och arbetssätt som har tagits fram? Använder man dem och har det faktiskt bidragit till att nå de här uppsatta målsättningarna? Det kan också finnas skäl att titta på om det finns någon form av systematik för att följa upp och utvärdera arbetet. En del, inte så många, men en del kommuner
har tagit fram någonting som kallas för barnbokslut. Som kan vara en del av en kommunal eller landstingskommunal uppföljningsprocess. Där man helt enkelt får ett bokslut över vad som har gjorts och förhoppningsvis också kan det fungera som ett prioriteringsinstrument för kommande år. Vad behöver vi göra för att stärka barnens rättigheter? Och när det gäller artikel 42 då, så kan man ju fundera över att titta på och följa upp om det har gjorts insatser för att öka kunskapen om barnkonventionen och dess genomförande. Och även om det har gjorts insatser, har de här insatserna haft den effekten som man hade tänkt att de skulle ha? Har det varit rätt aktörer som har fått kunskap? Är det några aktörer, särskilda aktörer som saknar kunskap? Och här kan också ligga det här som jag nämnde förut kring de här funktionerna. Har den här funktionerna rätt uppdrag så att säga? Sitter de på rätt plats i organisationen med mera med mera? Det är också sådana här saker som kan vara viktiga att följa upp när det handlar om att generellt genomföra barnkonventionen. Om vi sen går in på de här olika grundprinciperna då, så kan vi börja med artikel 2 då. Vad kan det vara intressant att följa upp där? Och då kan det ju dels handla om att man rent generellt tittar på i kommuner eller landstingets olika direktiv som finns i mål- och styrdokument, att det finns skrivningar där som påtalar att man ska motverka och förebygga diskriminering och att man faktiskt ska skapa likvärdiga villkor för barn. Sen kan man också tänka sig att det finns särskilda åtgärder som man har gjort. Och då kan man ju titta på om de faktiskt har bidragit till att motverka eller minska diskriminering. Och ett konkret exempel kan ju till exempel vara, enligt skollagen ska ju alla skolor ta fram så kallade handlingsplaner mot kränkande behandling. Och här kan man ju fundera över, finns sådana här planer överhuvudtaget? De ska ju finnas enligt skollagen, nästan alla har väl det. Men fungerar de? Känner barn och vuxna till de här planerna? Är de effektiva med mera så att man kan även titta på befintliga planer för att se om de faktiskt fungerar i praktiken. Det kan också handla om att man tittar på om de resurser som finns, om de skapar likvärdiga villkor eller om det finns utmaningar där. Det kan också handla om att barn som befinner sig i utsatta situationer inte alltid har likvärdiga villkor när det handlar om rätten till exempel skola och hälso- och sjukvård. Barnombudsmannen, för några år sedan tittade vi på just barn som omhändertagna av samhället. Och där kunde vi konstatera att några av de här barnen hade problem i skolan. Och när man tittar lite mer ingående på det här så visade det sig att det berodde inte på att de inte kunde ta till sig kunskapen, utan det är helt enkelt att de hade dålig syn. De hade aldrig fått gå på en synundersökning som många andra barn får göra. Det var ingen som hade liksom sett till att de hade fått möjligheter till den här. Och därmed hade de inte fått glasögon, vilket så att de helt enkelt inte kunde följa med i undervisningen. Ytterligare en sån där grej som man kan tänka sig att man behöver följa upp, det är när man gör större omorganisationer eller andra större förändringar. Hur påverkar det barn? Finns det barn då som kan det innebära att det inte blir likvärdiga villkor för barn? Eller att faktiskt barn kan diskrimineras på något sätt då? Det är också en viktig del. Och det jag säger nu, det här är ju bara exempel som kan dyka upp. Det kan finnas många, många fler saker. Om vi sen kommer till artikel 3 som handlar om att man ska göra bedömningar och prövningar av barnets bästa. Så även här kan det finnas skäl att se, finns det överhuvudtaget något övergripande beslut om att det här ska göras i kommunen eller landstinget och regionen? Och finns det så kan man ju fundera över, följs det här? Fungerar det här? Finns det riktlinjer som tydligt säger hur man ska göra? Och gör man det som riktlinjerna säger? Och fungerar faktiskt, blir det en utgångspunkt? Utgår man från barnets bästa för barn som framförallt befinner sig eller riskerar att hamna i utsatta situationer? Den så kallade barnrättighetsutredningen, som var en utredning som regeringen tillsatte för att se hur barnkonventionen kunde bli lag, gjorde en djupdykning i ett antal områden. Och de kunde konstatera att det gjordes inte alltid sådana här barnets bästa prövningar. Och om det gjordes så kom man fram till många gånger så kallade generella antaganden. Alltså man utgick inte från det specifika barnets rättigheter och behov, utan man hade mera generella antaganden utifrån en större grupp barn till exempel. Så de hade en del kritik kring det här. Sen kommer vi till artikel 6 som handlar om rätten till liv och utveckling, och där vi pratar om vikten av att ha en helhetssyn och att samverka.
Och här kan man ju också fundera över, många samverkar idag, det är ju inget konstigt med det, men fungerar det här på ett bra sätt? Är det som så att den här samverkan bidrar till att barn får sina rättigheter tillgodosedda utifrån de resurser som finns och att den faktiskt är ändamålsenlig? Jag kan tänka mig här också att idag så är det ju relativt vanligt att man anlitar privata aktörer när det gäller olika verksamheter inom kommuner och landsting och regioner. Och barnrättskommittén är väldigt noga med att ansvaret här ligger fortfarande kvar hos staten eller den som staten har delegerat ansvaret till, i det här fallet kommuner och landsting då. Så att man kan liksom inte frånsäga sig ansvaret på det sättet. Och då är det väldigt viktigt att när man skriver till exempel avtal med de här privata aktörerna, att de också utgår från ett barnrättsperspektiv, att man säkerställer det i den typen av avtal. Det kan också handla om att man går in på lite mera verksamhetsområden, att man tittar över, finns det samverkansformer för barn med funktionsnedsättningar, för barn som har händertagits av samhället och för barn på flykt? Det kan också handla om att man ska titta på om beslut och åtgärder som rör barns och ungas fysiska eller psykosociala miljö varit effektiva och ändamålsenliga. Och jag glömde det där punkten innan också, det att man ska fundera över om barns rätt till en god arbetsmiljö och mötesplatser tillgodoses i tillräcklig omfattning. I Barnombudsmannens senaste årsrapport, där vi träffade barn i ett antal förorter och ett antal glesbygdskommuner, så kunde vi konstatera att barnen lyfte fram det här bristen på mötesplatser i stor form och vikten av att det fanns mötesplatser för de här barnen så att de hade rätt till att utvecklas. Och sen kan det också handla om att man kan följa upp beslut och åtgärder för att motverka våld, stress eller psykisk ohälsa om de har varit effektiva och ändamålsenliga. Och här kan man ju till exempel lyfta fram att det finns ju en annan lagstiftning som handlar om att alla som jobbar i den offentliga har en anmälningsplikt som ska finnas då. Och då kan man fundera över, har man tagit fram rutiner och riktlinjer för hur den här anmälningsplikten ska gå till? Är den tydlig för alla vuxna? Vet man var man ska vända sig? Finns det bra samverkan till exempel mellan skola och socialtjänst så att det här fungerar i praktiken med mera med mera? Så här kan det finnas en hel del att fundera över. Och till sist då så har vi artikel 12. Och även här kan man ju tänka sig på en generell nivå att fundera över om det finns beslut och målsättningar för att just stärka barns och ungas rätt att komma till tals och få sina åsikter beaktade. Och även om det finns det så att säga, så gäller det att titta på de här formerna som finns och de här insatserna som görs. Medför de faktiskt att barn kommer till tals och att deras åsikter beaktas? För att när man tittar på den här artikeln så handlar det inte bara om så att säga att skapa de här formerna. Det finns flera aspekter på det här. Dels handlar det om att de här formerna ska ju vara trygga och säkra för barnen. Och de ska också vara anpassade för barn i olika situationer. Det innebär att barn kan behöva olika hjälpmedel eller att man behöver en tolk så att man faktiskt kan förstå vad som händer. Och det är jätteviktigt, framförallt för barn som befinner sig i utsatta situationer, att de här miljöerna som man genomför det här i är trygga och säkra, att det upplevs som tryggt och säkert för barnen. Det kan ju också handla om att det barnet säger så att säga kanske måste dokumenteras på ett bra och professionellt sätt. Och det handlar väldigt mycket också om att barnet sen ska få återkoppling på vad som kommer att ske med det som man pratar om. Och även efter så att säga man har varit med om en situation eller sagt vad man tycker och tänker, hur har åsikterna beaktats? Och det här är ju jätteviktigt att det finns kunskap, resurser som kan genomföra det här. Vilket också är viktigt om man tänker ut beslutsfattarperspektiv, att man ser till att det finns resurser som gör att både barn kan komma till tals utifrån ett tryggt och säkert sätt, men också att det finns vuxna aktörer som kan ta hand om det barnen säger, analysera, dokumentera och faktiskt att det framkommer i olika former av beslut, det som barnet har lyft fram. Då tänkte jag prata lite grann om revisionen lite djupare kring vad vi har gjort och vad vi har sett. Och om vi då behåller kvar i så här revisionsprocessens olika delar här då och tänker kring granskningsbiten. Det är ju framförallt i de fördjupade granskningsprojekten som revisionen har tittat då på barnkonventionen och olika perspektiv. Och
Det finns många relevanta granskningar att göra här. Kenneth nämnde det här med mobbning och lika behandling, och det är exempel på uppdrag som vi har haft när vi har tittat på hur man då inom skolans värld arbetar för att säkra lika behandling och motverkning av mobbning. Och det handlar inte bara om förekomsten av planer, utan det handlar också om hur planerna tas fram, hur de används och hur man analyserar och följer upp och så vidare. Ändamålsenligheten i det arbetet då, så att säga. Ett annat intressant exempel från närtid är en granskning som vi gjorde där vi tittade på hur man har ett barnperspektiv inom socialtjänstens myndighetsutövning, både kring försörjningsstöd och bostadsbidrag då. För där har man ju tydliga krav i socialtjänstlag och annan lagstiftning att finns det ett barn med i bilden så ska det beaktas när myndigheten fattar beslut då. Och hur gör man då det i praktiken? Det är en väldigt intressant fråga. Sen hade vi det här exemplet med samverkan som Kenneth nämnde. Där har vi ett exempel som jag kan nämna. Det var i ett län där vi på uppdrag av både landstinget och de flesta av kommunerna i det länet tittade på hur myndigheterna tar sig an barn med psykisk ohälsa. Och då kommer ju samverkan in, för det blir väldigt många kockar här. Vi har ju naturligtvis landstinget, och det kan vara barn- och ungdomspsykiatrin till exempel. Det kan vara polisen som är inblandad också, så det ligger utanför lokala och regionala då förvisso. Men det är ytterligare en myndighet, ytterligare en spelare i det här så att säga. Men sen från kommunens sida så kan det ju både vara skolan då, men det kan också vara socialtjänstens. Och det kan också vara elevhälsan då i det här. Och hur lyckas man då fånga upp barn med psykisk ohälsa och jobba tillsammans för att ge dem ett bra stöd då? Och där kunde vi se väldigt tydliga exempel på brister i roll- och ansvarsfördelning, barn som faller mellan stolarna och far illa så att säga. Så det är exempel på sådana fördjupade granskningar som vi har gjort då när vi tittat på specifika områden. Men sen har vi också gjort en hel del övergripande granskningar som handlar om hur man i en kommun eller landsting, region tar sig an barnkonventionen då. Mer övergripande, som en övergripande granskning utifrån styrning och uppföljning från styrelsen ytterst då. Så det tänkte jag berätta lite grann om. Och de granskningarna, då har vi haft ett antal frågor som vanligtvis har varit utgångspunkten för de uppdragen då. Och det här är lite snarlikt framgångsfaktorerna som Kenneth nämnde tidigare här då. Och det vi har tagit fasta på som vi har undersökt då i flertal kommuner, det är just styrningen, hur det ser ut, om det finns mål på området, om det finns former för hur barns bästa beaktas och tillvara tas då i arbets- och beslutsprocesser. Då kan vi dra oss till minnes då den här propositionen som jag nämnde tidigare apropå det här med säkerställande. Det handlar inte bara om att formulera ett mål, utan det handlar också om att se till att det blir så att säga. Kännedom om barnkonventionen, har man utbildat förtroendevalda och tjänstemän, det är intressant. Former för dialog och inflytande, hur jobbar man med det? Det är direkt kopplat till artikel 12, jätteintressant. Och också uppföljning och utvärdering, hur lär man själv av det man gör och vad drar man för slutsatser av det? Så det är de utgångspunkterna vi har haft när vi har tittat på det här då. Och nu blir det här utifrån ett granskningsperspektiv naturligtvis. Men alla ni som sitter ute i kommunen här då, som kanske är tjänstemän eller förtroendevalda av annat slag, ni kan ju lätt vända på det här och tänka själv att vi behöver kanske jobba med mål, vi behöver jobba med delaktighet och så. Så att det finns ju ett lärande i det i alla fall, även om man inte är förtroendevald revisor, tänker jag. Men ett försök att lite snabbt och enkelt sammanfatta då några granskningsslutsatser som man kan dra utifrån de uppdrag vi har gjort då med viss generalisering naturligtvis då. Men vi kan börja med att se att det är ganska vanligt att fullmäktige har någon form av målsättning, övergripande beslut ändå om att barnkonventionen så att säga är viktig och att man ska beakta den i verksamheterna. Det är ganska vanligt förekommande då. Däremot så är det inte lika vanligt att när man går ner då specifika nämnder att man har förtydligat det här, vad man har för målsättningar då, kanske i en samhällsbyggnadsnämnd eller barn- och utbildningsnämnd eller vad det må vara. Där är det inte lika tydligt att man så att säga konkretiserar det här i nästa steg då, så att säga. Och en sån sak som man kan se är att i de nämnder där man har barn och ungdomar som kanske som mer direkt målgrupp, till exempel en socialnämnd eller barn- och utbildningsnämnd, där tycker man att den här typen av frågor är ganska självklara, och man hänvisar ju ofta också då till en specifik lagstiftning, skollag, socialtjänstlag och så vidare, där barnperspektivet också nämns explicit så att säga. Men däremot om man kommer till andra nämnder då som kanske inte har barn som tydlig målgrupp på det sättet, så blir det här otroligt mycket svårare och det blir också mer diffust. Barnkonventionen innehåller ju väldigt många paragrafer.
De är tydliga på sätt och vis, men samtidigt så är de kanske inte jättetydliga med exakt vad det betyder i en specifik verksamhet. Det måste man på något sätt analysera och komma fram till själv och göra den hemläxan så att säga. Och det är inte alltid man mäktar med det. Men det finns intressanta exempel också. Jag kan nämna en samhällsbyggnadsnämnd som vi pratade med. Där hade man genomfört trafikvandringar med barn i planeringen av gatumiljöerna då, för att helt enkelt få andra perspektiv på hur uppfattas korsningar och cykelvägar och så vidare. Och bara det faktum att ett barn kanske är lite lägre då i höjden gör ju att man får ett annat perspektiv, men man kanske har andra tankar och idéer också så att säga. Men där fick man då perspektivet från barnen som var med ut och också kunde planera då trafikmiljön på ett säkrare sätt. Det tyckte vi var ett intressant exempel på hur man faktiskt inte bara så att säga pratar om att man ska ha ett barnperspektiv utan faktiskt involvera barn då, och det kommer ut någonting som gör att det också blir bättre i slutändan. Så det var intressant. Vi kan också se att när det gäller det här med policies och handlingsplaner, det har vi sett både i kommuner och i landsting och regioner, att man kanske har en särskild handlingsplan för genomförande av barnkonventionen eller en policy för barnkonventionen motsvarande. Det har vi sett många exempel på. De har ofta ett väldigt relevant innehåll och det är ofta en väldigt hög ambitionsnivå, vilket såklart är bra. Men det är också det här med att det ska genomföras. Och hur ser organisationen och planeringen ut då för genomförandet? Och här har vi sett att målen, det finns lite oklarheter här med ansvar, tid och hur man ska jobba med frågan. Och det är också ovanligt då, som det står här på bilden, som ni ser, med nulägesanalys som grund för arbetet. Och ska man jobba med barnkonventionen så tycker jag att en lämplig utgångspunkt kan ju vara att vad gör vi idag, vad har vi för styrkor, vad har vi för svagheter och vad behöver vi fokusera på, vad vill vi fokusera på. Men det är inte alltid man tar avstamp från en sån bild. Så att säga. Sen är det också så att ta fram ett styrdokument med ett ambitiöst innehåll, det är ju förhållandevis lätt om man jämför mot att förverkliga det här styrdokumentet och få så att säga innehållet att bli verklighet. Det är betydligt svårare och såklart. Och där kan vi väl se också då att det finns en hel del utmaningar för kommunerna att väl börja jobba med de här dokumenten när de är tagna sen. Vi kan också se att det finns en avsaknad och samlad uppföljning och utvärdering. Hur tar man sig an det här? Vad har vi gjort under året? Vad har resultatet blivit? Svagheter, styrkor? Vad behöver vi satsa på inför nästa år så att säga? En del kommuner har jobbat med barnbokslut och barnbilagor och så vidare. Det kan ju vara intressanta sätt att fånga upp det här, men det är långt ifrån standard att man gör det så att säga. Vi har också sett att det finns stöd till barn- och ungdomsfrågor på olika sätt med specifika tjänstemän i vissa fall. Men det är oftast i större kommuner där det oftast finns en större så att säga stabsfunktion på förvaltningar och på central nivå. I mindre kommuner så finns det sällan utrymme att ha så många specialiserade tjänstemän. Och så där är en tydlig skillnad mellan större och mindre kommuner skulle jag säga. Och det vi har sett också är att även om man har en tjänsteman som jobbar mer med barnfrågor och kanske någon form av strateg motsvarande då, så kan den här rollen i flera fall har vi sett ha varit otydlig då gentemot den övriga organisationen. Ett exempel som man kan nämna då, om det finns lokala barnombud motsvarande som har att driva de här frågorna. Hur mycket ska de styra övriga organisationer? Vad har de för mandat att styra övriga organisationen? Och hur mycket ska de stödja att vara någon form av resurs som hjälper de andra att jobba med det? Det kan vara båda delarna, men det stödjande blir oftast lättare än det styrande så att säga. Vi har också sett i en del, i ett landsting så hade man utbildat väldigt många barnrättspiloter som skulle finnas ute då i hela organisationen. Det var ett ganska intressant grepp, för då får man så att säga kunskap ute i de faktiska enheterna. Så. Men när vi här gjorde en enkätundersökning till de här barnrättspiloterna så upplevde vi, eller de upplevde att det var väldigt svårt att ha en tydlig roll på sin egen enhet. Ska man bara bidra med information och kunskap eller har man faktiskt mandat att påtala och göra förändringar när det brister? Och deras mandat och roll påverkades oerhört mycket också till inställningen som deras enhetschef eller verksamhetschef hade då. Om det var en chef som tyckte att det här var viktiga frågor så fick de mycket utrymme, men om det var en chef som inte tyckte att det var lika viktigt så då var det inte lika viktigt för enheten heller så att säga. Och vissa enheter hade inte ens utbildat barnrättspiloter då. Så det är återigen då frågan om genomslag då. För här var det ändå beslutet att man skulle ha det då. Så det är en intressant iakttagelse också att även om man utbildar så
De behöver ju också ha ett uppdrag som är tydligt. När det gäller det här med uppföljning så skulle jag vilja nämna också att om man involverar barn så är det ju också bra att tydliggöra på vilket sätt, vad som har kommit ut av det. Ett exempel som jag har från en kommun, där lyfter man fram att man hade använt synpunkter från barn i framtagandet av översiktsplan och planering av kommunens tillväxt då, så att säga. Och man hade involverat dem i det här arbetet och lyfte man fram. Och när vi försökte få en förståelse för vad som hade kommit ut av det här, då det fanns det inte så att säga. Utan det är också en fara då att man involverar barn och man kan bocka av att, så att säga, barnen varit inblandade. Men vad blev resultatet av att barnen blev inblandade? Så att säga? Det hade man inte lyckats fånga och kanske inte heller återkopplat då till barnen att det här lyckades ni påverka genom att ni var med. Det kan också vara en viktig del för framtida engagemang, kan man tänka. Sen finns det olika forum, ungdomsfullmäktige eller andra forum som är kanske mer av engångskaraktär. Det varierar väldigt mycket, har vi sett. Vi kan konstatera ändå att de former för inflytande som finns ofta har en hel del brister då, och inte sällan så saknas det en tanke generellt med hur man ska jobba med artikel 12, att ge barn och ungdomar rätt att komma till tals och få inflytande då. Det är en vanlig brist. Vi kan också se att utbildning i barnkommissionen, det sker i väldigt begränsad utsträckning, och så har det till och med varit i fall där man har haft en väldigt ambitiös policydokument och där det står att förtroendevalda och tjänstemän ska utbildas, men när vi då så att säga har försökt efterforska och se vilka som har gått utbildningen och när och så vidare, så har det i flera fall framkommit att man inte har gjort någon utbildningsinsats då. Och det är lite kopplat då till det här som jag nämnde med att ta fram dokumentet är en sak, men sen att göra allt som står i dokumentet är ju faktiskt någonting annat då. Avslutningsvis då, några medskick utifrån de brister som vi har sett på två tydliga områden då, som jag skulle vilja föra fram. Det ena har ju då det här med ungdomars dialog och inflytande då att göra. Att om man hittar former för att involvera barn, så bör man ju också göra det på ett sätt som att ansvaret inte läggs på barnen, utan att har man en barnkommission och det finns en artikel 12 om att barn har rätt att få sin röst hörd och så vidare, då kan man inte lägga ansvaret på barnen. Jag har ett exempel i en kommun där en ledande politiker menade att vi är en ganska liten kommun, det är korta vägar här, så vill man någonting så kan man alltid kontakta oss. Det kanske man tycker om man är kommunstyrelsens ordförande. Jag är inte säker på att ett barn som går i sjunde klass tycker att det är en liten kommun med korta beslutsvägar. Här behöver man kanske fundera bättre då på hur man tillhandahåller kanaler och sätt för barnen att göra sin röst hörd. Det tycker jag är en viktig sak. Och att involvera barn tidigt också då i processen och återkoppla resultat till dem, så att man inte bara använder dem som en remiss i sista stund så att säga, när någonting redan är klart, utan faktiskt involvera dem i processen. Som i den här översiktsplanen eller som i det här med trafikvandringar till exempel. Och också det här med att fånga vad som har blivit annorlunda av att involvera barn är intressant. Den andra delen rör behov av styrning och genomförande som ger resultat då. Och generellt problem med implementeringen. Det finns ju ingen kommun eller politiker eller tjänsteman som säger att det här med barn, det tycker inte vi är så viktigt. Alla tycker att det är viktigt så att säga. Oavsett om det finns beslut eller inte. Men även om man har beslut, hur får man besluten att bli verklighet då? Och just det som jag berättat om, att vi ofta ser det, att fastställda handlingsplaner då och fastlagda ambitioner inte blir förverkligade, det är ju intressant och viktigt. Och här tror jag att man behöver jobba mycket mer systematiskt för att faktiskt få ett genomslag då, än vad som generellt är fallet. Och det här är ju lite oaktat om barnkonventionen så att säga blir lag eller inte, så att jobba med en sak med en systematik och en medvetenhet och en tanke är nog viktigt om det ska bli resultat också. Så, då har vi hunnit igenom lite grann det som vi hade tänkt oss. Kenneth, du kommer tillbaka till oss här nu. Ja, visst. Ja. Frågor har vi ju börjat få, men ni får ställa ännu fler frågor om ni vill. Det har ramlat in en del. Precis, och som sagt, vi kommer inte att hinna svara på alla frågor nu, utan vi kommer att i efterhand svara på era frågor. Och det kommer vi också lägga ut på vår webbplats. Men vi har fått in ett antal frågor och några stycken här som jag funderar på om vi ska ändå kunna svara på.
Vi har en fråga som jag tror kanske är till dig, Tobias. Varför tror du att det inte blir genomslag trots att man har fattat ett beslut om att genomföra barnkonventionen? Ja, det är en bra fråga. En anledning tror jag kan vara, jag hörde en kommun som pratade om perspektivträngsel som begrepp. Det här är ju frågor som inte så att säga tydligt hör hemma i en facknämnd, utan det är ju horisontella frågor som går rakt igenom hela kommunen. Och man har inte lika lätt att jobba med frågor som går rakt igenom organisationen vad man har kanske med frågor som tydligt hör hemma i en facknämnd. Det tror jag kan vara en del. Men det andra tror jag framförallt har att göra med, som jag nämnde på slutet här, med styrningen och avsaknad av systematiskt arbetssätt. Jag tror att om man tar sig an barnrättsperspektivet och barnkonventionen på ett sätt som man gör egentligen med andra frågor och jobbar mer genomtänkt med att formulera mål, men att också koppla på aktiviteter, man följer upp aktiviteterna. Om man drar slutsatser från vad som har gått bra och inte gått bra och har den typen av cykel så att säga och jobbar systematiskt på det sättet, så tror jag att man skulle nå bättre resultat också. Men jag har sett ganska ofta att man letar i minnet lite grann så här, att vad har vi gjort som är bra utifrån barnkonventionen? Jo, men det här kan man ju säga har bäring på barnkonventionen, att man letar efterhand någonting som passar in så att säga. Och många andra kommunala frågor som man jobbar och driver med, där lägger man ju en tydligare planering med målsättningar kanske då och aktiviteter och att man följer upp det. Och skulle man jobba på det sättet i högre utsträckning, så tror jag också det skulle bli just det. Och mer genomslag. Att barnkonventionen ska bli lag, så ett långt svar, men också kommer att hjälpa till i implementeringsarbetet då. Vi har en sista fråga här som vi tänkte besvara innan vi avslutar. Och det är en fråga som handlar om vem eller vilka bevakar efterlevnaden av barnkonventionen i en kommun. Ja, dels kan man säga att barnombudsmannen har ju så att säga i sin lag, vi ska ju driva på och bevaka efterlevnaden av barnkonventionen, men vi går ju inte in i enskilda ärenden som jag nämnde tidigare. Däremot har ju vi en möjlighet att kalla till oss kommuner och landsting och regioner i olika frågor där vi tycker det är extra viktigt eller där vi kan se att rättigheterna inte följs till fullo. Det har vi också gjort när det gäller till exempel frågor kring vräkningar av barn eller barn på flykt, där vi kallar till oss ett antal myndigheter som är berörda, men även kommunala och landstingskommunala aktörer, för att just diskutera hur man ska lösa just den frågan då. Sen tror jag också att det här seminariet handlar ju, vänder sig ju delvis till exempel revisionen, och revisionen kan ju ha en viktig uppgift att revidera huruvida de mål som har satts upp av kommuner eller landsting faktiskt följs. Så revisionen kan ju vara en sån aktör. Och sen tror jag lite grann det som Tobias var inne på också i den förra frågan, vikten av att ansvariga i en kommun, beslutsfattare i en kommun eller ett landsting får reda på vad som faktiskt sker när det gäller barnkonventionens genomförande. Att det finns system för det helt enkelt, ända upp till fullmäktige. Hur rapporterar man till fullmäktige vad som har gjorts eller vad som inte har gjorts, vad som behöver göras? Så där ligger det ligger ju ansvaret på den egna aktören, den egna kommunen att utveckla sådana system då. Så jag tror det finns, och ytterst är det ju naturligtvis regering och riksdag som stiftar lagar och tar fram nationella regelverk som kan bidra till att, så att säga, stärka efterlevnaden även i kommunen då, genom att ändra lagar eller regelverk eller riktlinjer. Så att det finns flera aktörer som tror jag kan hjälpas åt i den här efterlevnaden för att leva upp till rättigheterna i barnkonventionen. Absolut, jag tänker också på statliga inspektionsmyndigheter, Skolinspektionen och motsvarande inom sociala sidan och så har jag också ett ansvar att följa upp. Men framförallt tänker jag att det ska fungera, det bygger på att de som är förtroendevalda och sitter med ansvar i nämnderna så att säga, att man följer upp vad är det vår förvaltning levererar och har vi varit tydliga i vår beställning vad vi vill ska prägla verksamheten utifrån svara på några de lagar och krav som man kan ställa helt enkelt. Vi kommer att svara på de här frågorna i efterhand och svaren läggs ut på vår webbplats. Då är det väl dags att runda av det här seminariet och vi vill tacka er alla som har deltagit. Och är ni mer intresserade av att ta del av vad som händer på barnombudsmannen inom det här uppdraget som vi kallar för barnet i praktiken, så kan ni gå in då på vår webbplats.
Där finns det till exempel information, ett antal skrifter som vänder sig just till revisorer och hur man kan på ett mer utvecklat sätt använda revision eller hur revisorer kan använda barnkonventionen eller hur de kan stärka barnrättsperspektivet. Det finns faktiskt två separata skrifter. Vi tog fram en tillsammans med Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor där vi både pratar om barnrätts- och ungdomsperspektiv och så finns det en särskild skrift som vi på Barnombudsmannen har tagit fram som handlar om hur just barnrättsperspektivet kan genomföras inom den kommunala och landstingskommunala revisionen. Så de rekommenderar jag starkt att ta del av. Annars som sagt får vi tacka och bocka för att ni har lyssnat och förhoppningsvis så hörs vi igen. Tack så mycket och våra kontaktuppgifter har ni också här på bilden här.